stopp. Det är avstängt område här. Hur kom du ens in? Jag vet att jag känner Adam. Och jag ska bara gå upp och säga hej till honom. Okay? Adam tar inte emot några besökare. Men kan du bara ringa på telefonen? Han kan ändå inte prata med dig. Jag heter Liv, jag kan känna mig. Han har blivit svårt misshandlad igår kväll. Ja. Så, varsågod och gå. Nej, det är allvarligt. Ja, det är allvarligt. Man vet inte om han klarar sig. Men varsågod och gå nu. Men gå nu!